känt varandra sen vi träffades 65. Och då spelade vi inte tillsammans. Jo, vi spelade tillsammans lite grann då. Ja, då, det gjorde vi. Och sen så spelade vi en musikal som heter Hair, Hår. Som vi spelade tillsammans. Mm. Och innan dess så var jag producent åt det bandet som Kenny var med i på 60-talet. Och jag var dessutom med och vickade som trummis i bandet där. Så jag bara råkade sig mycket som jag råkade sig. Och sen så har det väl bara varit väldigt enkelt att förstå varandra, tror jag. Alltså vi har väldigt lätt att förstå varandra. 84 så startade vi Bilsbog i band. Mellan 84 och 94 nästan. Ja. Och det finns fortfarande lite då det existerar. Och så hade vi då, innan dess var det då att vi tillsammans med Kebnekaise och Fläsket Brinner startade ett ställe som heter Bryggeriet i Stockholm. Som sen ledde till att ett annat ställe som heter Mariahissen. Och så vi gjorde det mycket som råkade sig, men mycket som, alltså där vi bara råkade vara med, bägge två. Ja, okay. I sammanhangen. Och sen är det väl då, ja, sen 80-talet då som det har varit så där utvalt att det var just vi två. Till exempel då med Lisa Ekdahl var det också vi två och en tredje person som var orkestern. Hennes första kompan. Ja. Mm. Hennes enda bra kompan. Ja, jag vet. För jag var med hela vägen. Ni har ju börjat spela av en anledning också någon gång för länge sedan. Vad var det som gjorde att ni överhuvudtaget halkade in på... Du har ju gjort mycket blues och du kände mer att du är med på vis. Nej, jag började ju också... Intresset började ju redan i och för sig före blues, fast gitarr var det som var, eller musik överhuvudtaget egentligen. Uh-huh. Sen så halkar man liksom på ett annat sätt. Jag var på väg och skulle käka med en trombon och så köpte jag en gitarr istället. Men sånt där, det är, många gånger är det tillfälligheter som gör att man halkar in hit eller dit. Mm. Och sen så gick det inte att låta bli. Önskedrömmen 67 var det så här, fan, tänk om man kunde... leva på det här. Och då när man inte är så gammal så är det ganska lätt att säga upp sig från sitt jobb. Mm. Och nu är ni här på Stålbom. Så har ni varit här förut? Har ni tittat på något eller? Nej. Jag har varit i Falkenberg för oss. Ja, vi har varit mycket i Falkenberg. Mm. Mm. Vad har ni spelat på då? Ja, på Vitan då, på den här jazzfestivalen där. Mm. Och på Strandbaden på sin tid. På, vad heter Ulf och Leifs villa där? Det var på stranden där, ja. Sen, vad skrev jag stranden? Man kommer oftast inte ihåg vad ställena heter. Nej. Men en hel del olika ställen. Det känns som att Falkenberg har haft mycket ställen. Mm. Har ni några så speciella ritualer eller någonting som ni tänker? Något lite så här, vad brukar det heta, vidskepligt eller något sånt som ni måste göra? Eller? Jag röker alltid kvällens första cigarett precis innan jag ska gå på scenen. Okej, ja. Ja, det tycker jag är lite mysigt. Nej, jag tror inte att jag har någon ritual. Nej. Jag tycker det är skönt att kunna sitta och småplinka lite grann innan. Varför? Värma upp lite. Ja. Ni kommer tillbaks här. Ni har ytterligare någon spelning i Halland ganska så snart. Ja, i Halmstad. Vad heter det? Kajskjulet. Ja. Ska vi vara förband till oss? Ja, okej. Okay. Ja, men då spelar vi tillsammans i alla fall. Ja, det är vi två. Kan vi se huvudakten och vi är förband. Så länge vågorna sköljer mot land, så länge stranden har sin mjuka sand, så länge folk...